Vi är precis framme till regnet kommer, Janne. Det var fint tajmat det här. Ja. Men vi har tätt. Att du vill släppa ut någon som får gå och kolla lite då? Ja. Vi har kö bakom oss. Ja. Jaha, då är vi framme vid Damans igen då. För sista gången. Hej Olle! Hej! Hej! Hej då, har du sett min hemmasvagn då? Du, sett på den där! Har du sett min hemmasvagn? Nej, men jag har fått besked om att den ska vara där. Jag har nämligen avbeställt den där första, vet du. Ni ser Leroux. Men den lilla gubben, kanske. Hej du. Hej du. Kan jag lilla någon till också? Ja då, ska vi träna in. Vad sa du? Du ska hyta, va? Du har för många ting. Här kommer tunga gruppen. Det är tunga gruppen som kommer. Oj, oj, oj. The heavy group. Jag går och sitter på kaffe. Ja, gör det. Har du köpt kakor då? Nej. Framt allt av pepparna så gör jag det. Först har vi hållit grillarna. Jag tror vi är där. Men... Grillar där och grillar. Ja, det är det. Yeah, eat some, Russ. You can have some. I can wipe some on the ledge. That would be a good thing. Turn your back. Turn my back? You want to see who's the world champion? Oh. Är du tandläkare, Mats? Ja, jag är tandläkare. Behöver du amalgam så säger du till. Ja. Two amalgam and four marzipan. Han tycker om att vara med på TV. Hela TV, han är lite TV-stjärna. Ja. Jag vill också vara med på TV. Ja, men du är med. Jag får vara med på TV. What are you doing?
stolar där, du får ju... Jaha, titta. Du vet vem jag offrar här åt, Lennart. Det är inte till mig, inte. Är det mor? Ja, visst. Ska mormor. Mormor Lena ska vara den här. Där kom han då. Så det ska låta imorgon kväll då. Har du med det? Nej, jag köpte ingen den här gången. Jag kanske var synd. Köpte du mat? Nej, jag köpte till senare som gick ingen bra. Så ja, just det. Då skiter vi den här gången. Det är riktigt. Men det är bättre då att det går bra. Och då kan man... Torkar du på klenoden? Ja, jag måste putsa av massor. Nej. Och så har han full. Där han tog starten. Vi ska prova igen. Säkert. Han får bakhjulet. Vittligt. Maybe the next year. Maybe. Yeah. Maybe. Because it's all is easier for the moon. For example, the gearbox, the ignition. We can't get it. If Leonard can get one, if I can get one. Maybe it's our fault. We should go to the bottom from Holland. Wendy from South Africa. Yeah. South Africa. South Africa. Yeah, you must never show that type in Sweden. They throw you out. No. You should be here in time. No, no. You should. No, I have good time. Everything we... Come, are you strong? Yeah. Yeah, come. We have to listen. Some cards up. No, I thought you were going to say we're going to have a schnapp. Yeah, down there. Down there. Okay. Yeah. Come. That's a heavy one, Theo. What? Dennis, I mean. See there. Det är en röd lampa som lyser där. Det betyder att det är för mörkt här inne. Det betyder antagligen att den är på. Nähä, du kan inte ta här. Fint. Får du väl höra sen. Vet du vad det här är? You coming back into town tonight? Yeah, we must have something to eat. Jag har nosar, rattkåpa, sidor, stolar, tre stycken, stol, ja, två, tre. Nu tror jag att det är någon mer plastkvar. Nej. Ja, det är då. Det är då på isen ner där. Va? Ja, det är då på isen. Ja, jag är ju här för att hjälpa till här. Egon, det ser... Egon! Va? Det ser ut som du jobbar mest, är du? Varför? Du, Janne? Brukar ni dra ner? Janne, hårtorken, ska du ha den i en låda? Ja, bra. Janne?
Det är så mycket jävla skit här alltså som man ska packa, så det är inte konstigt om man blir trött alltså. Nej, det är bara lägga ner i den där påsen, den blåa. No. And how are you today? Fine, yeah. Yeah, it's a good race today. Was it? Yeah, and I feel you couldn't get a win. Yeah, we got the championship. Oh, nice. More. Yeah? Och ta bort det där. Ja, och så åker ni. Ja, plockulla. Och hur vägen är det? Nice.